Mina damer och herrar, här kommer direkt från Hollywood kvällens nästa prisutdelare, Anna Anka. Men fick ni sprängd Anka? Så fick ni mig istället, Astrid Hök, som ett rött paket med hull och hår. Ja, men istället för de där rebensspjällen i Hollywoodfruar, här har ni äkta Pigham. Men har ni sett de där Hollywoodfruar eller Skånefruar? De pratar så här, för de har så mycket silikon i läpparna. Men de ser inte ett dugg bekymrade ut för det, för de har botox i hela ansiktet. Nej, jag är så naturlig. Ja, jag har till och med plockat ut plantaten. Ja, alltså implantaten, utplantaten. Det gör ju alla nu för tiden. Ni vet, Gynning, Rosing, Beckham, Ingbritt i Konsum har gjort det också. De plockar in och ut med de där plantaten så ingen vet vart de tar vägen. Jag funderar ett tag på att flytta mina tillbaka faktiskt. För denna börjar glida ner om jag säger. Fortsätter den att glida längre ner så får jag snart väldigt feta knäveck. Ja, men jag vet hur du tänker. För du är man. Ja, ju större en kvinnas bröst är desto dummare är hon. Jag tror det är tvärtom. Ju större en kvinnas bröst är, desto dummare blir mannen. Usch, nej. Men så hade jag åderbråck också. Jo, visst, jag hade Afrika på ena låret och Asien på andra. Visserligen var det bra att ha när man ska följa med På spåret på TV. Men inte annars. Nej, men jag bokade en tid på en laserklinik. Gick lätt som en plätt, sa det. Så nu har jag Norge på ena och Danmark på andra. Jag tycker det känns bättre, för där har man i alla fall varit. Och däremellan har man stora bält. Nej, förlåt. Jag kom hit för en speciell anledning. Jag ska presentera årets nykomling. Nej, jag ber om ursäkt. Jag måste avbryta dig. Inte är det du i alla fall. Nej, jag förstår det. Men du, det här är ju inte meningen. Nej, det var inte ditt fel. Nej, jag ska presentera vinnaren från Vingåkers Got Talent. Ja, låt det gå fort då i så fall. Så får vi titta hallå på det. Hallå! Ja. Hallå! Va? Hallå, nej, men det är min yngre syster. Syster? Ester Hök. Ja. Nej, men herregud, det är inte möjligt. Nej, men vad fan, är ni två? Det här är en mardröm. Ja, ja. I Vingåker kan ingen höra dig skrika. Nej. Ester här, hon är from som ett lamm. Jaha. Men när lammen tystnar. Ja. Born to be sheep. Ja, ja. Nu gör vi så här. Nu försöker vi komma vidare. Alltså, du har en talang. Jag vet inte. Nej, hon vet inte. Hon har en dold talang. Ja, det gäller bara att hitta den. Ja, jo. Ni två är så lika. Ja. Lika många. Jag var tidigt utvecklad. Och jag var mera invecklad. Ja. Vi gör så här. Kan du sjunga någonting? Nej. Nej, hon kan inte sjunga någonting. Då måste vi fråga, kan du, vart fan tar de vägen nu? Där är du. Kan du spela? Ja, lite. Lite, vad bra. Då kom, vad kan du spela? Sked. Måste man inte ha två åtminstone? Nej, det blir så knivigt. Ja. Vad rolig hon är. Nej, jag förstår inte. Gaffla inte igen. Nej, precis. Jag har lärt henne allt jag kan. Ja, det visst. Är det någon där ute som har telefonnumret till Anticimex? Vi måste försöka få bort dem här. Jag säger det, Ester, inte för att framhäva mig själv, men den som aldrig slår sig för bröstet är värd en dunk i ryggen. Oj, Jesus, det var som en giljotin. Nej, men du måste ta plats, Ester. Annars gör någon annan det. Visa mig. Visst, bitch at your service. Finns det alla lägen som tar plats och är
är dags att släppa fram en madam. Allt för länge har jag fått hålla käften min täppt. Visst är det knäppt, men nu har det släppt. Blä, när jag tänker på Petra med det bubblar det i mig av vrede. Jag kan gapa och skrika högt, jag med. Jag kan lära dig lilla fröken, för här kommer den värsta höken. Vilken underbar bitch jag är. Men blä, vad jag hoppas att alla slipper. Anna, Anka, Anna, Skipper. Ingen egotripper, klipper till dem som jag. Jag sitter inne med elegans och bitsk arrogans. Annika Lans har inte en chans. Tvi när jag tänker på Linda Skugge, Lisa Marklund, Bunny Drugge. Alla hamnar i skuggan utav dig. Jag är det värsta ni kan hitta. Här sitter inte någon bitter fitta. Visst är en underbar bitch. Okej. Har